Och svagt undan nickar. Det där ger ett jättefint läge. Det är Lucas De Paula. Där kanske brassen ska göra mål, eller i alla fall träffa mål. För det första, Lucas De Paula som gör sin andra match från start. Ja, bra genombrott här Olsson. Spelar den vidare också. Novik. Får vi se om Vasalund kan svara. Ja, Vasalund håller på att spela sig ur Sundsvalls press. Men här tappar de bollen. Ja, Filip Anger har inte spelat den matchen den 12 juni, så... Silver. Långt inlägg och det fångas av Filip Anger. Som hittills inte visat några darriga manövrar, trots att han inte spelat alltså sedan den 12 juni. Nu kan det bli någonting för Vasalund. Vasic finns med. Bulut avancerar. Oj, det där är en bra boll. Lucas De Paula i burgaven. Giffarna spelade 0-1 mot Örgryte i senaste matchen. Det blev förlust alltså. Men det går att räkna samman att det bara... Ja, de får ihop fina passningar. Det är ingenting som domaren blåser för. Jag tycker att Vasalund har börjat ta över allt mer. Gå för ett inlägg. Här då, Lucas De Paula. Hade ingen tvekan om att han vågar skjuta. Det har han... Det blir ett ihopslag där och så blir han neddragen.
då man ger följd av boll efter att Dombia gjort så där. Och så kommer Charbel George och städar upp. Snyggt. Söderberg kommer nu. Han spelar vidare till George. George blir stoppad och här kommer det gula kortet. Igen. Fortfarande ung och talangfull, bara 22 år. Bulut. Slarvigt här i passningsspelet. Man tappar. Bulut. Det är Paula. Ja, bra inlägg, men så kommer han ut där, Andreas Andersson. Vasic. Stark. George ut till De Paula. De Paula mot Olsson. George. Försöker med ett instick. Vasic. Engblom skarvar mot Hallenius. Han vinner inte duellen. Det är Ekin Bolot och han skär in och gör det jättebra. Och vilken räddning av Andreas Andersson. Och där då. George. Linus Hallenius. Hade en utflykt utomlands, spelade i Genoa, Lugano, Padova. Var tillbaks i Genoa igen och så kastade det. Charbel George kommer rättvänd, spelar istället för att skjuta. Andra bollen studsar, sitt fotarbete får undan den. De Paula. De kommer gräma sig om de förlorar den här matchen, för han har haft de två klara chanserna för Vossalund. Friläge två gånger om mot Andreas Andersson. 21-åring, men det blev bara ett halvår i AIK i A-laget, för han fick en obotlig inflammationssjukdom vilket gjorde att han var tvungen att lägga ner karriären redan. Come on!
Lucas de Paula. Charbel George skjuter därifrån. Dennis Olsson går fram. Söker med en cutback men lyckas inte. Byter på väg i Sundsvall. Han gör det ju helt rätt, så snyggt Pontus Engblom. Men det är den där sista lilla centimetern på rätt sida stolpen som saknas. Pontus Engblom. Lucas de Paula. Ja, Sundsvall är i ledningen. Men det räcker ju med en chans egentligen för Vasalund. Ett skott, ett avslut. Så är kvällen. Vambani. Lucas de Paula. Bra boll in. Där är Vasic. Kommer in. Dennis Olsson slår in den där.